I den första avsnitten av Nybörjarserien 2.0 har vi djupdykt i olika grunder och problem med grunderna jag ser hos väldigt många golfare. Så istället för det, låt oss istället titta nu på problem som jag ser att golfare har i rörelsen. Vi kör igång med en gång. Hej, Max Persson här och välkommen tillbaka till Nybörjarserien 2.0. Och vi har pratat mycket grunder hittills, så det finns en god anledning som sagt. Det påverkar extremt mycket i resten av svingen. Därför måste vi börja ifrån början och bygga en bra grund för att sedan bygga vidare på svingpyramiden som vi har tänkt oss. Men som sagt, har jag bra grunder, har jag bra förutsättningar att lyckas, men jag måste ju fortfarande veta vad det är jag vill lyckas med. Så låt oss prata lite mer om rörelseproblemen jag ser golfare ha som är nya till sporten. Om jag har bra grunder, då kan jag naturligtvis börja lägga mer fokus på okay, vad händer när jag svingar golfklubban. Och en sak som slår mig väldigt, väldigt ofta hos golfare som är nya till sporten eller inte riktigt har fått allting att klaffa är att vi till en början har en väldigt tydlig tendens att vilja använda väldigt mycket armar och skapa kraft med. Alltså, vi tänker oss att mycket fart kommer ifrån armarna och armsvingen som vi kallar det. Och armarna och armsvingen är viktig, men jag vill inte bara ha armarna och armsvingen, jag vill också att kroppen är med och rör sig. Det här kommer synas redan tidigt i en golfsving och redan där bestämmer vi många gånger vad det är vi vill ska hända. För det jag ofta får se är spelare som väljer att ta en klubban på en väg som blir väldigt mycket uppåt med väldigt mycket armar. Så jag helt enkelt bara lyfter upp klubban ifrån marken och därifrån använder mycket armar igenom och väldigt, väldigt lite kropp. Problemet är ju att om jag använder mycket armar redan i min baksving har jag inte särskilt mycket vidd som jag kallar det. Alltså mitt avstånd från klubba till boll, eller från klubba till kropp, är inte särskilt stort. Det faktum är att den blir bara mindre och mindre och mindre. Vilket på flera olika sätt kommer påverka slaget. Men framförallt kommer det bli väldigt svårt för mig att använda armarna på ett sånt här sätt. Och samtidigt rotera kroppen för att få någon sorts kontroll i det hela. Jag måste låta armarna vara med och jobba tillsammans med kroppen för att ha en bra förutsättning att slå ett bra slag. Så det jag skulle vilja se istället för att jag lyfter upp klubban med armarna och händerna så tidigt är verkligen en känsla av att jag i min baksving sträcker ut den främre armen ifrån mig och skapar det vi kallar vidd i golfsvingen. Som du ser när jag svingar bak min klubba, sträcker jag ifrån mig klubban för att så vi skapar återigen det som kallas vidd. Vidden hjälper mig att helt enkelt kontrollera vart klubban är i förhållande till kroppen, lägsta punkten, men det hjälper mig också att skapa förutsättningar för min kropp att vara med och röra sig. Som du ser, när jag svingar iväg och sträcker ut klubban kommer min kropp ofta svara med att följa med bakåt, medan som jag däremot bara lyfter klubban med armarna, då behöver jag inte röra kroppen särskilt mycket. Så vidden hjälper mig att använda kroppen, sträcka ut bakåt, skapar en bra förutsättning att sen använda hela kroppen hela vägen fram. Och det är just vad jag skulle rekommendera dig att träna på. Kort och gott, tummen mellan järn, ett mellan järn och härifrån sträcker ut bakåt. Svinga igenom, sträcker ut framåt. Så du ser inga stora rörelser, men det jag får är förståelse för baksving, framsving. Jag får känna kroppen, den börjar röra sig lite grann. Och jag kan förstå hur klubba, kropp ska jobba tillsammans för att helt enkelt få iväg bollen. Härifrån kan jag faktiskt slå lite golfslag. Som du säkert förstår kommer de inte gå särskilt långt, vilket är helt okej. Utan det vi vill fokusera på är att kontrollera att vi verkligen skapar den här vidden, att armarna sträcks ut ifrån mig. Verkligen känna att jag sträcker ut den där främre armen. Så det är en väldig skillnad på det där, mot det där, eller till och med det här som jag får se ibland. Så jag vill verkligen sträcka ut armen, den behöver inte vara spikrak utsvingad. Men som du ser, jag låter armen gå iväg ifrån mig, bakåt. Framåt. En enkel övning för att bara se till att min kropp är med, eller snarare att mina armar är med och därigenom får min kropp att följa med. Och därifrån kommer jag sedan naturligtvis kunna bygga vidare till en större rörelse där fortfarande vidden blir viktig. Men jag har en bättre start här så kommer det hjälpa mig med hela rörelsen på vägen bak och där också hela rörelsen på vägen fram. Så armarna sträcks ut ifrån dig, låt dig bibehålla vidden som vi skapar i vår uppställning. För här är ju faktiskt mina armar utsträckta. Det innebär att jag kommer också vilja ha dem utsträckta i min baksving. För att på så vis skapa vid i rörelsen och kontroll i slagen. Små rörelser där som vi sen kan ta till fulla svingar. En jättebra start för att skapa kontroll på vidden. Skapa rörelsen i kroppen vi vill ha. Och på så vis skapa bättre golfslag. Så vid i rörelsen hjälper dig att få till en bättre rörelse. Och en förståelse för det här och lite träning på det här kan göra en stor skillnad i det långa loppet. För du upplever din golfsving och kvaliteten på dina golfslag. Jag hoppas du gillar Nybörjarserien 2.0 och jag hör jättegärna hur den har hjälpt dig. Lämna gärna en kommentar här under och berätta.
Vill du inte missa någonting jag gör i framtiden, vare sig det är ett nytt avsnitt av Nybörjarserien eller om det är någonting annat, rekommenderar jag också att trycka på notisknappen här under. Och för att hjälpa mig att nå fler golfare skulle jag uppskatta om du vill gilla videon och prenumerera på kanalen. Släng för ett tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.